Jag sitter då här med Olof Gränström som är samhällsanalytiker och statsvetare. Och vi har precis gått in i 2023. Och jag undrar därför om du kort hade kunnat sammanfatta det året som har varit. Vad har varit de största samhällstrenderna under 2022? Ja, det är ju så att jag tittar ofta på väldigt stora trender, vad som händer i hela världen och inte lite på vad som, vilka julklappar som är roliga och den typen av trender. Men det är ju svårt att inte se att vi hade, att det utbröt ett krig i Ukraina, ett anfallskrig från Rysslands sida, som också ledde till extremt höga energipriser i världen. Men det är också rätt brist på mat i väldigt stora delar av världen. Men man glömmer gärna bort att Ukraina och Ryssland har varit bland de största matproducenterna. Det har ju inte påverkat oss, men det har ju påverkat länder som i Afrika söder om Sahara väldigt mycket. Så jag skulle säga att den enskilt största händelsen som vi inte har sett tidigare är ju kriget i Ukraina. Men jag tycker också att det ibland så glömmer man bort att sådana saker som har tuffat på i flera års tid, som klimatförändringarna, utsläppen av koldioxidekvivalenter, det har ju bara tuffat på. Det har ju bara fortsatt. Och det har ju inte tappat farten. Och det är egentligen de trenderna vi måste ha fokus på när det gäller hållbarhet. Som att vi fortsätter öka utsläppen. Vi fortsätter att öka utsläppen av plast till exempel. Vi måste värna artrikedomen. Det är där vi måste lägga fokus, för det är de stora trenderna som inte ändrar på sig. Mm. Och i dina föreläsningar så gör du skillnad på strukturella trender och cykliska trender. Mm. Vad är skillnaden? Ja, nej, men det är väl lite det som jag kanske var inne på redan här nu. Utan att, men det går ju inte att missa att vi har ju haft en galopperande inflation. Alla har ju upplevt att det blivit dyrare. Inflationen går ju upp och ner hela tiden. Det har skett under hela mitt liv, det har skett under hela ditt liv. Det kommer fortsätta att ske. Det är någonting som sker cykliskt. Vad som har varit ovanligt är att vi har haft en väldigt lång period av låg inflation. Så att inflationen, ja, den är hög. Men det har vi sett förut, det kommer att ske igen. Det är ju samma sak med att energipriserna, de rör sig uppåt och ner. Ja, det är också någonting som sker. Sen så, där är ju en trend som vi faktiskt måste börja faktiskt titta ordentligt på, för det är lätt att skylla bara energipriserna på kriget i Ukraina och Putins anfallskrig, Putinpriser och liknande, allt vad man kallar det. Men energipriserna var ju höga förra vintern också. För här ser vi en strukturell förändring i samhället. Att vi håller ju på att fasa ut de typer av energi som släpper ut mest, som kol, olja och gas, och ska ersätta de energiformerna med olika former av elektricitet. Det innebär ju att efterfrågan på elektricitet ökar, vilket driver upp priset. När man ersätter i industrin, till exempel vid ståltillverkningen, att man ska börja använda el istället för fossila bränslen. Det kommer ju öka behovet av elektricitet dramatiskt. Så där kan man börja se att inflationen, en eventuell lågkonjunktur, det är ju mer cykliska trender. De påverkar oss jättemycket. Och de känns ju verkligen i plånboken på ett helt annat sätt. Vilket gör att de får väldigt mycket fokus. Både i hur vi tänker, men även i media. Men en strukturell trend är ju att vi ser en omsvängning i vår energimix. Från fossila bränslen till mer till andra typer av energiformer. Och att vi använder mer elektricitet. Och sen så har vi nästan vissa så här existentiella trender som är faktiskt ytterligare en typ av trender. Och det är ju mer av till exempel klimatförändringarna. Mm. Det är inte att vårt samhälle förändras, utan det är någonting som sker. Det är nästan som en geologisk trend. Det är någonting som sker här nu som vi måste ta hänsyn till. Mm. Och om vi är inne lite där på både elpriser och hållbarhet och sådär. Hur tror du att elpriserna kommer se ut under 2023? Eller? Jag tror att elpriserna kommer fortsätta vara förhållandevis höga. Mm. Och jag tror att vi har ju ingen bra lösning på det. För det är lite som inne på, absolut. Så att Putin stängde av naturgasen till resten av Europa har ju drivit upp elpriserna, för en gemensam energimarknad. Men de var ju förhållandevis höga redan innan. Och det beror ju på att efterfrågan på elektricitet kommer ju att öka. Men när vi sitter i en hotellobby här nu, utanför så står det bilar parkerade. För 10-15 år sedan så hade väldigt få av dem varit elbilar. Idag är ett signifikant antal elbilar. Det är klart att vi använder mer elektricitet. Det ställer högre krav på elnätet. När vi kopplar på hybrid, så kommer det vara en enorm ansträngning för elnätet. När vi ska börja ladda Finlandsfärjor, eller till och med flygplan. Det är ju klart att elnätet måste uppgraderas. Elnätet, vi behöver mer el, vi behöver bättre effektöverföring. Annars kommer elpriserna att fortsätta vara väldigt höga. Mm. Så
Jag tror att elpriserna kommer fortsätta vara höga under 2023, 2024 och kanske till och med 2025, 2026. Ett tag framåt helt enkelt. Ett tag framåt. Ja. Det finns ingen enkel lösning på det. Men vad innebär det här ur ett hållbarhetsperspektiv? Det är ju jättesvårt att säga. Det är, alltså risken är ju att man, och det här är ju så dubbelt när vi tittar på oss människor. Risken är ju att elpriserna går upp nu, naturgasen blir dyrare i och med att en stor del av naturgasen till Europa kommer ju från Ryssland. Naturgas är ju ett fossilt bränsle, men det är bättre än olja och kol. Det finns ju en risk att man ersätter naturgasen med olja och kol nu för att alstra olika former av energi, både värme och elektricitet. Samtidigt så har vi ju sett att förnyelsebara energiformer som planeringen av vindkraft i Europa har ju exploderat under 2022. Det var ju ingen som trodde att det skulle planeras så mycket under 2022. Och det är ju rädslan för att vara beroende av Ryssland. Ja. Så att det finns ju en risk och en möjlighet i det här. Det finns ju en risk att vi kommer ta ett steg tillbaka, att det blir dyrt, vi kommer sänka klimatambitionerna, vi kommer sänka ambitionerna när det gäller hållbarhet. För att vi är på väg in i en lågkonjunktur, då väljer man att fokusera på annat. Man väljer att ersätta till exempel naturgas med kol för att det är enkelt, det är tryggt. Eller olja. Men det finns ju också en möjlighet i det här att vi faktiskt kan liksom här, nästan typ turboaccelerera omställningen när vi måste ju göra oss oberoende av Ryssland. Mm. Det är ju som sagt, som vi pratat om, det är väldigt mycket som sker. Ja, det är otroligt mycket som sker. Hur ska man som företag och även privatperson förhålla sig till de förändringarna som sker i samhället? Jag tror att man ska försöka hålla sig ajour med vad som sker och också förstå att och det här är ju jättesvårt att tänka sig att vi är på väg in i en lågkonjunktur, jag har mindre pengar i plånboken, alla går runt. Du och jag sitter ju här i början av januari. Vi är alla rädda för den energiräkningen som ska komma nu. Ja. När som helst. Liksom. Man brukar prata om januari som årets fattigaste. Alltså, sista veckan i januari årets fattigaste när man väntar på lönechecken. I år kommer ju... Sen blir det fattigt ränta för den lönechecken ska betala energiräkningen. Det är ju väldigt lätt att ha fokus på det. Jag tror att man måste som företag och organisation, men även som privatperson, tänka att det här är någonting som kommer och går. Lågkonjunkturer, inflation, arbetslöshet. Det är jättesvårt om man förlorar sitt jobb. Det är jättesvårt om man har svårt att betala sin räkning. Men som samhälle så måste vi förstå att det här är någonting som sker. Det är samma sak med pandemier. Mm. Nu är det ett par år sedan. Alltså nu är det ju ett tag sedan covid var som mest aktuellt. Men det påverkade oss otroligt mycket när det var som mest aktuellt. Och det är ju inte första pandemin under min livstid. AIDS-pandemin. HIV-pandemin var ju... har ju dödat minst lika många människor och liksom är ju fortfarande ett gissel i stora delar av världen. Och jag är rätt säker på att vi kommer se pandemier igen. Det här är saker som kommer och går. Men vi måste ju fortsätta hålla fokus på de stora förändringarna som vi orsakar på vår planet. För de kommer när inflationen går ner sen, när vi är på väg in i en högkonjunktur, då kommer vi få det bättre igen. Men om vi inte tar tag i hållbarheten nu, vi får ingen andra chans. Det är inte så att vi kan tänka sig om vi struntar i 1,5-gradersmålet nu i 5-10 år när vi har en lågkonjunktur. Och sen så tar vi tag i det sen. Men det funkar inte så. Nej, det är en tickande klocka. Det är en tickande klocka och när den klockan har tickat färdigt, ja då är det rätt kört. Mm. Tyvärr. Så att, jag tror att man måste ha som politiker, som företagsledare, att man måste ha det modet idag och titta framåt. Och inte titta på de höga elräkningarna som kommer nu. Det är jätteviktigt att ta tag i det. Men vi måste fortfarande behålla fokus framåt. Som företag att man ser skillnaden. Ja, det här är en cyklisk trend. Det här är någonting som kommer och går. Vi kommer ta oss ur den här lågkonjunkturen. Vi har varit med om lågkonjunkturer förut. Vi kommer ta oss ur de här nivåerna av höga elpriser, av hög inflation. Men vi måste ta hållbarheten på allvar. För att annars har vi alltså det är ju ett existentiellt problem. Men det är också så att de företag som inte anpassar sig kommer ju inte ha en fungerande affärsmodell om 5-10 år. Nej. Nu får du rätta mig ifall jag har fel, men är det inte så att de företag som faktiskt jobbar med hållbarhet idag också går bättre? Generellt så brukar det vara så. Ja. Det är jättesvårt att säga så det är så, men generellt så går ju hållbara investeringar, till exempel om man tittar på hållbara pensionsfonder går ju bättre än icke-hållbara. Och det är jättesvårt för oss människor att tänka sig så, för vi tänker ju att hållbarhet är ju en alternativkostnad. Så att antingen kan man vara effektiv eller hållbar. Nej,
Idag ser det faktiskt att hållbarhet är en kärnfråga. Vi lever i en osäker tid just nu, precis som vi pratade om, med krig, det kommande lågkonjunktur, det är klimathot. Men kan vi fatta faktabaserade beslut om framtiden trots att det är så osäkert? Hur många timmar har du på dig? Precis. Nej. Kortfattat. Kortfattat. Nej, vi kan inte fatta faktabaserade beslut. Vi människor är inte gjorda för det. Vi människor är gjorda för att fatta beslut på vad vi tycker, känner, ser och hör och liksom så här kan smaka på. Det är ju, alltså det är ju den typen av intryck som styr våra beslut till mycket större än vad fakta gör. Vi är inte intuitiva statistiker på något sätt. Det finns oerhört mycket forskning som pekar på det här. Men vi kan fatta fler faktabaserade beslut och vi kan vara medvetna om vår, alltså att vår hjärna vill fatta ett snabbt beslut, vill fatta ett beslut på någonting som är kortsiktigt, vi vill agera på kortsiktiga hot. Det är mycket lättare att agera på hot om energi, räkningar, energipriser, inflation, lågkonjunktur, eventuell att arbetslösheten ska gå upp. Det är ju sånt som är här och nära. Men jag ska vara helt ärlig. Alltså klimatförändringen kommer inte påverka mig särskilt mycket. Jag är ju för gammal. Nej. Vi pratar ju om någonting som kommer ske 60-70 år i framtiden. Det är oerhört svårt att ha det perspektivet. Vilket gör att vi har väldigt svårt att ta det att ta faktabaserade beslut på det. För vi rent emotionellt så berörs vi mycket mer av de hot som är nära. Som vi kan se, som vi kan ta, som vi kan känna på. Mm. Så att det är väldigt svårt. Men jag tror att vi måste. För att alternativet är att gissa. Vi måste ju försöka. Och alternativet är att gissa. Det finns ju det är svårt. Vi har inte alla fakta. Vi människor passar inte för att ta faktabaserade beslut. Ska vi ens försöka då? Ja, vi måste. För att alternativet är att gissa. Mm. Som fingret i luften och så här. Nej, men jag tror att det är så. Det blåser lite ditåt. Det blåser lite ditåt. Vi kör på det. Det funkar inte. Mm. Utan vi måste försöka. Och då, det viktigaste är att man är medveten om vår egen oförmåga, våra egna begränsningar att agera utifrån fakta. Att använda ett mer långsamt tänkande. Att inte bara rusa på så här, jag vet, jag kan det här. Utan att faktiskt ta steg tillbaka och vara så här, jag vet inte. Men var så ödmjuk att man kan säga så här, jag vet inte. De flesta frågor som rör hållbarhet, de flesta frågor som rör ekonomi, de flesta frågor har inte vi ett svar på. Nej. Vi kan inte de svaren, men vi kan ta reda på det idag. Så att vara mer ödmjuk och mer nyfiken tror jag är en av nycklarna att kunna ta bättre faktabaserade beslut. Men hur många svenskar har en åsikt om kriminaliteten i landet? Har den ökat, har den minskat? Mm. Hur många har fakta? Nej, jag tror att det är många som går därifrån vad de hör av en vän, av en nyhetsartikel, av en någonting. Och det är inte fakta. Nej. Men det går att få ta reda på fakta. Mm. Vi diskuterar det här, man sitter på middagar och pratar om det här, man pratar med arbetskollegor. Vi har åsikter om det här baserat på att vi tror att det ökar eller minskar. Ta reda på fakta. Ska man fatta ett beslut som rör någonting så viktigt som hållbarhet, som ett företags framtid, som hur man ska agera framgent, så tycker jag att man ska liksom så här. Jag vet faktiskt inte. Jag har en åsikt om det. Men det är inte samma sak som att veta. Jag kan ta steget tillbaka, vara ödmjuk och faktiskt bara, nej men jag vet inte. Det är jättesvårt. För vår hjärna vill inte att vi ska agera så. Vår hjärna vill att vi ska veta allting. Mm. Men det gör vi inte. Det gör vi absolut inte. Nej. Jag tycker att vi har fått mycket bra insikter av dig här. Men jag undrar också om det finns någon information eller trend eller något lite mer om omvärlden som du tror att många skulle bli förvånade av att höra? Alltså jag tycker en sak som jag tycker är väldigt viktigt att hålla koll på och det är ju, nu blir det väldigt tekniskt här, alltså global utvecklingstekniskt, men man brukar prata om absolut extrem fattigdom. Alltså absolut fattigdom eller extrem fattigdom, man lever på under 2,9 dollar om dagen. Det är extremt fattigt. Det här är ju någonting som har gått ner under 20-25 år fram till covid. Den har halverats under 20-25 års tid. När covid kom så stack den uppåt. För första gången på 20 års tid så ökade antalet människor i extrem fattigdom i världen. Och det berodde ju inte på något sätt att deras samhällen drabbades av covid. Nej. Särskilt hårt. Vad berodde det på då? Det var ju att vi tappade fokus på den delen av världen. Vi slutade handla med dem. Vi slutade
prata med här om. Vi slutade ge bistånd, vi slutade hjälpa till med vaccinationer på det sättet. När covid drabbade oss, då började vi titta inåt, vi började fokusera på oss själva. Och då glömde vi bort de människor som faktiskt lever i störst fattigdom i världen. Och det här är ju en grupp som det är väldigt svårt att få fram relevanta data om. Så att det är ingen idag som vet exakt hur många människor som lever i extrem fattigdom. De prognoserna som gjordes under 2020 var att det började, att det fanns chans att det här skulle vända, att vi skulle återigen se en minskning. Mm. Men vi vet inte riktigt än. Och det här är någonting som jag tycker, någonting man verkligen ska hålla koll på. Sen en annan intressant trend, det är om kommer vi få se mer eller mindre globalisering i världen. Det är definitivt intressant. Och, Men resandet gick ner under covid, till en del av globaliseringen. Sen har vi alla de här globala supply chainsen som bröts när, på grund av Kinas zero covid policy. Att man börjat titta på att plocka hem produktionen. Och att vi ser att länder som är extremt protektionistiska på många sätt, som Kina, Indien, Brasilien, blir ju allt viktigare ekonomiska spelare. De är ju inte för frihandel. Och under hela mitt liv, upp till för 5 år sedan, så var det republikanska partiet i USA. Det var ju det stora frihandelspartiet i världen på många sätt. Och de vände ju med Trump. Ja. Och blev protektionistiska. Så att, vad kommer hända med globaliseringen? Jätteintressant fråga att följa från mig, tycker jag. Men som också antagligen både tar lång tid framöver, men också lång tid att få in allting här nu på vårt samtal, kan jag tänka mig. Absolut. Det är svårt att säga. Det är alltid svårt att få in det bara på så här. Men jag tycker att globaliseringen är en sån trend som man bör ha ögonen på som företag. Det finns en trend att man börjar plocka hem sin produktion. Vi ser att länder som har en mer protektionistisk politik blir allt mäktigare och allt viktigare ur ett ekonomiskt perspektiv. Mm. Vi ser att USA, som har varit en av de stora frihandelsförespråkarna i världen, har börjat svänga. Men att Trump var ju inte, allt är inte Trumps fel, det är väldigt lätt att skylla på Trump. Men så att tendensen har ju funnits i USA att man blir mer protektionistiska. Man pratar om att man måste ta hem, varför kan vi inte tillverka det här på ett helt annat sätt. Så det är oerhört viktigt att följa, för jag tror att det finns en risk att globaliseringen kommer att tappa fart annars. Och sammanfattningsvis av det vi har pratat om här, så är det väldigt lätt att fokusera på de här korta trenderna som är... Korta cykliska trenderna. Precis, men det är viktigt. Jätteviktiga, ja. Men det är egentligen de långa man borde titta på. Exakt. Energiomställningen, hållbarhet och till viss del även globalisering. Och med de orden så tackar vi egentligen för att du har kommit hit idag och för ett väldigt fint samtal. Tackar. Tack så mycket.